Varmt, varmt välkomna till Lindholmen Open Days dag 2. En fantastiskt spännande dag bakom oss och även framför oss. Idag ska vi fokusera på samverkansprojekt som alla adresserar hållbarhet ur väldigt olika perspektiv. Men vi kommer också lyssna till hur vi tar forskning och ny kunskap ut i verkligheten. För det är ju det som är det viktiga, att vi accelererar den här kunskapen och samverkan in till nya lösningar. Så otroligt intensiv dag framför oss. Så det ska vi köra igång med. Men innan vi släpper loss det första projektet så vill jag välkomna in Consats VD Martin Wahlgren in i studion här. Välkommen Martin. Tackar. Du är inte bara VD för Consats, du är också delägare i Lindholmen Science Park sedan ungefär 15 år. Det stämmer. Ja, och med ditt företag. Och med det så följer också ett visst ansvar, och det innebär att du faktiskt är ordförande för juryn för det här priset som årets samverkare. Och om vi trycker fram det, imorgon klockan 11 händer det. Det är då vi drar fram konfettin. Berätta, varför är priset årets samverkare så viktigt? Nej, men det är ju så här att hela Lindholmen bygger ju på samverkan. Och då har det känts naturligt att man också vill lyfta fram personer som sticker ut lite mer än i sin normala yrkesroll för att bidra till att samverkan lyfts ytterligare inom Lindholmen då. Mm. Så att det är helt enkelt viktigt. Utan att gå händelserna i förväg, men om du tittar även under alla de åren som du har varit med, finns det några speciella unika tillfällen som du själv vill lyfta där just samverkan över det normala engagemanget så att säga har gett resultat? Ja, det är ju, jag tycker det finns flera saker som man kan lyfta fram. Ofta är det ju kanske det som initierar att ett projekt också blir till. Det är ju sällan ett projekt bara blir till av slumpen, utan det är ju för att det är några som brinner för någonting, starta upp någonting tillsammans, och sen så kanske det här sen leder till ett forskningsprojekt eller en demonstrator eller faktiska kundprojekt då. Så det finns säkert många exempel historiskt, så jag kan inte komma på något exakt så här nu, men liksom, ja, det har hänt mycket under de här åren. Jag kan komma på något som du har varit med om, och det var ju faktiskt något som vi presenterade på Lindholmen Open Days för ett par år sedan. Ett projekt som heter Born to Drive. Ja, precis. Ja, det är väl ett bra exempel får man säga. Och Born to Drive, det kan man säga kom till i förlängningen av ett projekt som heter Vikta, som jobbar med att se hur man kan tillsammans hjälpa till regionen att utveckla regionens förmåga när det gäller mjukvara bilar och så vidare då, för att stötta automotivindustrin. Och där kom vi då tillsammans på ett projekt som bygger på att dra nytta av den existerande självkörningsförmåga som finns hos dagens bilar. Men lagstiftningen och så vidare är inte riktigt klar än för att köra på allmän väg. Men att köra inom inhägnade områden är fullt möjligt. Så Born to Drive är helt enkelt ett sätt att automatisera logistikprocessen för bilar. Så när en bil är byggd startar den sig själv, hanterar logistiken på gården, lastar sig ombord på trailers, åker ner till hamnen, lastar av sig, kör ombord på båtarna automatiskt. Och då tillsammans med ett antal bolag så tog vi fram och så visade vi detta. Att det här fungerar på riktigt. Inte hela vägen, men en del sträcka då. Så det är ett exempel på projekt som kommer till av att vi samverkar i gänget här ute då. Mm. Och den här nästa dimensionen som vi kommer att fokusera väldigt mycket på idag, det här hur man tar den här nya kunskapen från sådana här projekt in och skapar en ny verklighet. På vilket sätt skulle du väl säga att kunskap och lärdomar från Born to Drive har kommit in i den framtida utvecklingen?
Alltså, man kan säga att om det bara är på grund av Born to Drive eller inte, men allting bidrar ju lite. Man kan säga att tillväxten när det gäller självkörande förmåga och alltså automatisering, det känns ju som det är framförallt kommer att ske på så här confined areas, alltså i gruvor och i hamnar och i inhägnade områden. Där är det lättast att nå störst framgång fortast. Det är svårare att göra det på allmän väg. Så att sen, och det beror inte bara på Born to Drive, men visst. Liksom. Hur använder du själv den här? Alltså, du, att få förmånen att få jobba tillsammans med dig mycket, så du smittar ju av sig i ditt engagemang för samverkan och tro på att träffas, mötas, pratas, ge någonting mer. Hur använder du det själv i ditt dagliga ledarskap? Nej, men jag är en sån typisk lagspelare. Alltså jag är ju besatt av idrott och fortfarande är intresserad av idrott, men och tycker om både så att säga, individuella sporter, men också jag är en sån lagsportsmänniska, och då är det ju väldigt kul att alltså, samverkan, jag ser det som så att man kan komma fortare fram om man hjälps åt, och att man tar hjälp av kollegor i branschen eller kunder eller partner som är duktiga på vissa saker, så sätter man samman ett team och så kan man åstadkomma någonting. Många saker är inte ens gott att göra själv, även om man är ett jättebolag. Så är inte det möjligt. Så för mig är det ett sätt att nå resultat fortare än vi skulle gjort om vi bara på konstigt gjorde allting själva. Mm. Det är spännande, roligt att få höra. Tack. Vi kommer att lyssna till dig tillsammans med några kollegor från andra organisationer under idag, där ni pratar om ett projekt. Så häng in där. Och sen så kommer du även tillbaka imorgon då klockan 11, där vi ska tillsammans kora årets samverkare. Och du ska framföra juryns beslut. Men vi har någonting speciellt i år som vi kallar för hedersomnämnande. Återigen, utan att gå händelserna i förväg. Vad vill du berätta om det? Nej, men som sagt, vi ska inte avslöja allting på fara, men hedersomnämnaren bygger egentligen på att vi vill lyfta fram individer som har gjort det där extra under Lindholmens Science Parks alla 20 år. Mm. Eller i alla fall en stor del av den tiden. Så utan att avslöja allt, så är det där som vi ser att vi vill ha ett hedersomnämnande då. Nu är det oerhört spännande. Tack så jättemycket. Tack själv. Tack och välkommen tillbaka lite senare idag.